Riddermark Bil Östersund. Med plats för över 130 bilar är vi det självklara valet när du ska sälja eller köpa en begagnad bil. Besök vår butik på Fagerbacken 70. Nu är det dags för derby och Dino Islamovic. Har du bra minnen av Norrlands derby? Både ja och nej. Vi vann ju på bortaplan förra året och sen så spelade jag inte hemma matchen, tror jag. Nej, när vi förlorade. Ja, när vi förlorade. Så ja och nej. Okej. Okay. Är det något speciellt att möta Sundsvall? Det är klart. Det derby betyder mycket för oss och för folk i staden. Så det är klart. Hur är det nu då? Är du i form inför derbyt? Ja, det känns bra. Jag tycker det känns bra för mig. Hel och frisk. Det är en bra början. Ja, det är viktigt. Och sen så känns det känns bra. Det känns bra. Du har gjort 4 mål i år. Mm. Kanske ytterligare något mål mot Sundsvall nu? Ja, det hoppas jag. Varje match är möjlighet att göra mål. Och det är klart, det är extra kul att göra mål i derby. Mm. Hemmaplan igen nu då. Sista inför sommaruppehållet. En viktig match. Definitivt. En bra möjlighet att vända trenden. Speciellt med derby och allt. Och som du säger, matchen innan uppehållet, och då vill man avsluta bra. Mm. Hörru du, om du tänker mot matchen, vad drömmer du om? Vad är det för scenario? Vad är det du vill se? Vi spelar ut dem helt och hållet. Vi visar dem vem som är bäst i Norrland och vi vinner 3-0. Om jag säger Linus Hallenius, vad säger du? Dino Islamovic. Det är bra. Lycka till. Tack. Tack.